Den, förstås. Men redan nu så har vi hittat en här i publikvimlet. Maria Wetterstrand, hur är läget? Ja, men det är bra, tack. Är du idol-tjej? Ja, alltså i morse var jag i tv och kommenterade amerikanska presidentvalet. Men nu är jag här. Det här behöver man väl en fredagkväll, tänker jag. Ja, men Maria, det här är viktigare. Vi ska utse Idol 2016. Ja, precis. Vi framförallt så är det inte lika obehagligt. Nej. Det är sant. Nej, det är väldigt mycket mer underhållning. Ja, det måste man verkligen. Säga. Men du, vad säger du om idolernas insats? Vad säger du om säsongen så här långt då? Alltså, jag tycker de är otroligt bra. Och jag måste säga att jag gillar också den här nya juryn. Mm. Jag tycker de är seriösa och samtidigt lite roliga och trevliga. Så jag har haft väldigt kul med Idol den här. Alltså jag sitter och tittar på Nicki och jag tycker det är kul att kolla på Nicki när man ser på juryn. När man får se bilder på juryn medan artisterna uppträder, idolerna uppträder. Ja, min dotter hon säger så här, när Nicki ler, då är det bra. Säger ja, för hon ler nästan aldrig. Nu ikväll var ett uppträdande. Hon satt som en liksom staty. Mm. Man kunde inte läsa någonting i ansiktet på henne. Vet du vad jag... Och sen får man höra att hon tyckte det var jättebra. Man har ingen aning. Men vet du vad jag såg första gången? Det var att Quincy bitvis också är som ett stoneface. Ja. Han rörde inte en min och jag tänkte nu, aj, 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 aj. Och då tänker man för idolerna som ska stå på den här scenen, titta rakt på dem och så ser de tre liksom stoneface. Läskigt ju. Ja, usch, obehagligt. Men du, gör så nyfiken. Om den följer säsongen nu, har du en favorit? Ja, det är Charlie faktiskt. Som vi precis hörde. Ja, precis. Jag tyckte han var superbra idag också. Varför är han din favorit? Jag vet inte, så mycket energi i honom. Och sen när hans röst, han känns så säker när han sjunger. Jag håller med dig, man är aldrig nervös när Charlie ska uppträda. Nej, alltså, han är så himla bra. Att det ska spåra åt något håll. Sen tycker jag Greg har varit super både den här veckan och förra veckan också. Och Renaida är ju superbra varenda gång. Men hur snygg, på riktigt, alltså, hur helt snygg var hon idag? Alltså. Och duktig förstås. Men, alltså, men strunt men rymma, snygg. De är ju så himla bra allihop. Och jag är ju inte någon... Jag har ju ingen med musikindustrin att göra, det ska jag aldrig ha heller. Eller jag kan inte dansa eller så heller, eller sjunga. Men jag tycker det är väldigt kul att kolla på. Om du skulle vara med i kvällens avsnitt av Idol och då skulle sjunga en låt från 1973, vad skulle du välja då? Alltså, Ziggy Stardust kom väl året innan? Ja, då går inte det. Nej, så inte det. Jag kanske Crocodile Rock med Elton John kom på men jag tror att jag kanske skulle slå till med någon Black Sabbath. Du kör Black Sabbath? Jag känner att det skulle kanske musiken överrösta mig och det skulle vara bra. Vilket år kom Bark at the Moon? Det hade varit väldigt roligt. Det känns ju liksom som Maria Wetterstrand, is the gift that keeps on giving. Alltså, sluta aldrig få... Jag tänker du hade blivit den absolut bästa mediatränaren för idolerna. För de är fortfarande... Jag hänger med dem ganska mycket backstage. Ja, och de är ju lite rädda för mig, lite försiktiga. Ja. Men ingen kan ju ducka för de här svåra frågorna så bra som en före detta politiker. Jag kan ge en kurs, just det. Har du tre snabba? Vad ska man tänka på när man blir intervjuad så här? Man ska tänka samtidigt som man pratar, så man inte säger något riktigt, riktigt dumt. Och sen, då blir det ju lätt att man säger saker som man inte har tänkt säga, kanske. Nej, men om det är direktsändning, då måste man ju tänka extra noga. Men ska det klippa så man märker att man är på väg att säga något dumt, då är det bara att babbla på jättemycket, för då klipper de bort det. Och så får man en chans till. Det är en bra grej. Nu avslöjar Maria Wetterstrand mig, varför jag babblar så mycket. Och sen, om någon ringer upp, då ska man alltid säga så här, jag har inte tid just nu, kan jag ringa upp dig om 10 minuter? Kan du mejla frågorna? Först ta reda på vad de vill, liksom, och sen säger man, jag har inte tid just nu, jag ringer upp dig om 10 minuter. Kan man tänka efter lite? Det är också smart. Ja. Och tredje då? Men sen ska man vara sig själv och vara ärlig, tror jag. Men inte säga för mycket, mycket privata saker ska man inte säga, tycker jag. Det är en bra grej. Kolla, vi får tänka Maria som en coach. Det känns så tryggt när politiker säger, man ska vara ärlig, tror jag. Tycker jag, sa jag väl ändå, va? Det är liksom, man trasslar in sig så mycket mindre om man inte ljuger. Vi ska göra ordningsstudion nu för att kvällens idolavsnitt ska få fortlöpa. Så tack så jättemycket för att ni fick prata med er. Och kom ihåg att ni måste rösta på era favorit så att ni säkerställer att de blir kvar i programmet. Så får gå och fortsätta njuta. Ring och rösta på Charlie nu.